Gör inte så här när du ska ge någon en komplimang. Komplimanger kan ju vara jättehärliga, både att få och att ge, om de ges på rätt sätt förstås. Men man kan ju också ge dem på ganska dåliga sätt. Mindre lyckade komplimanger som jag själv har hört eller har fått höra från vänner var till exempel den här: vad fin du är älskling, vad snygg du är i den där klänningen och fina smycken också, men ska du verkligen ha håret på det här viset? Det var en god vän till mig som fick höra. En annan god vän fick höra den här: du dansar väldigt bra för att vara så pass tjock. Hallå? Och själv fick jag höra den här när jag var dum nog och frågade en före detta pojkvän som blev väldigt kortvarig vad han uppskattade hos mig. Och då säger han så här: ja, alltså, du är ju inte ful och du är inte tjurig heller. Många tjejer är ju så tjuriga, det är så jobbigt. Han bara, vad kul, tack så mycket. Vad var felet på de här komplimangerna då? Jo, att de blandade in en massa kritik och negativa formuleringar. Gör aldrig det! Komplimanger ska vara snälla och positiva. Vilken är den sämsta eller den bästa komplimang du själv har fått? Berätta gärna i kommentarerna.